Hallå där ute! Nu börjar vinterkylan dra in över landet. och Snön har kommit. Och det är tydligen rekordkallt lite här och där. Så. Så är det med den globala uppvärmningen. Det är tydligen riktigt risigt för vissa områden i Spanien där de fått mer snö än tidigare. Shit happens! En gammal coachkollega han brukade alltid säga humoristiskt, varför slickar sig hundar på pungen? Svaret var för att de kan. Och det är precis så vi kan se Eliasson vandra iväg med en stor säck pengar efter att han har varit på bögklubbar i Kanarieöarna och tyckte att det var nödvändiga resor. Det fanns uppgifter från Svenska Dagbladet, vilket har jag själv har hört sedan 2015, faktiskt från myndighetshåll, att han har diverse små utpressningssaker som han kan använda eller kunnat använda mot ministrar. Det är mycket spel som pågår bakom gallerierna, men ett är säkert. De håller varandra om ryggen, de utpressar varandra vid behov och de skrattar hela vägen till banken. Medan vi har sådär en 300 000 fattigpensionärer som jobbat och slitit och får se sina surt förvärvade pensionspengar fara iväg i det svarta gränslösa hål som öppnar era hjärtan och Europa bygger inga murar politiken har orsakat. Det är egentligen bara bedrövligt det här med hur Ja, politiker ute och julhandlar, Löfven leker att han vet inte hur man handlar på nätet och han dessutom sa att han var okunnig om motiven till att Eliasson lämnar. Alltså jag, jag har aldrig förstått hur man kan ha en statsminister som folk inte ser igenom. Alltså, miljarder med lögner, miljarder med klantuttryck och käbbel och oacceptabelt som en papegoja. Jag fattar inte. Men det säger väl en hel del om folket som ja, är ganska tondöva för det mesta. Och Det är därför det funkar att köra över folket. Och sen ser vi i de här spåren då hur censuren ökar och nu ska Amazon stänga ner Parler och man hotar med att stänga ner en det ena eller en det andra. Och det är ganska intressant att bara liksom läsa på yttrandefrihet. Man har snävat till den, men den är, handlar väldigt mycket om att vi har alla nyanser av uttryck är tillåtna. Egentligen så länge det inte skadar någon eller man begår brott mot staten eller något annat. Men man har ju lagt till det här med hets mot folkgrupp som kan ge vem som helst i ledningsposition en fri tolkning av vad det är för någonting. Och sen kan man åtala pensionärer som har varit lite arga på Facebook. Så ser det ut i det här landet. Och pandemilagen har man ju sjösatt nu. Och man har haft väldigt svårt för att förstå då att de företagare tvingas stänga ner, att de ska få någon form av ersättning. Och det som jag liksom tycker sticker ut väldigt mycket är ju hälsan som man ska stänga ner. Gymmen. Jag har själv varit aktiv inom bodybuilding men även kampsport. Och jag tävlade i landslaget, lägger upp en liten bild här hur jag såg ut då, bara, bara som en liten kul grej. Eh, och hälsa har ju alltid varit i fokus och det som är framförallt de som tränar har en väldigt bra lyhördhet för hur man mår. Och inom medveten träning så håller man sig borta från träning när man känner att man har någonting i kroppen. Eh, och det har ju visat sig. Jag, jag satt bara och scannade. Jag vet ju själv av erfarenhet, liksom, folk blir inte sjuka på att Man har oerhörd respekt för sin egen hälsa och lyhördhet för hur man mår. Och man håller sig borta om man är dålig. Eh, men jag kollade upp lite grann och det är en del träningsfolk och sajter som har gjort lite djupdykningar i. Och upptäckte att det är i princip ingen som blivit smittad på gym. Men nog 17 ska man begränsa det. Och det beror ju på att våra politiker inte har en aning om vad hälsa och träning är för någonting. Och samtidigt så ska man då sopa igen spåren. För att svenska folket är ganska kortlivad i minnet. Jag menar, ser vi på vilka det är som har dött. Ja, kan vi slänga upp vad SVT ansåg. 73% äldreboenden var det här under året. Eh, och det här var från november tror jag. Eh, och eh, meridianåldern i Sverige var under peakpoints 85 år på de som avled. Det är inte många av de som är på gymmet. Men man har alltså, sprid, alltså sett till att släppa in smittan på äldreboenden. Och det har ju sina anledningar. Om man har varit där. Och då, man har inte varit ett dugg rädd om de äldre. Och nu ska vi alla betala priset. Vi som överhuvudtaget inte går runt och smittar, vi som lyssnar på våra kroppar, vi som tar hand om våra hälsa och är till och med vet att alternativmedicin funkar, vi ska slaktas också. Och hur många är det som kommer att gå omkull den här vändan när pandemilagen kommer? Och det här är ju att flytta fram linjerna. Nu låter det lite som, ja vi har ju bara det som ramar ifall vi behöver, men man försöker normalisera förtryck. För parallellt med det här kommer censur, nedtagningar av allting. Till och med Trump är liksom livstidsbojkottad på nätet. Är inte det lite sjukt? Är inte det lite märkligt? Så att det händer väldigt mycket saker. Och det som människor behöver vara vaksamma över är att titta på och se och känna in när linjerna förflyttas. Och börja tänka själva. Det är inte svårt idag att gå ut på Google och kolla meridianålder på avlidna, hur smittotalen har varit på gym till exempel. Var någonstans har det slagit till? Och genom ett gränslöst intag om politik så har vi offrat de äldre. Och hade man haft en frisk politik där man faktiskt värdade och vårdade sina äldre, då hade vi inte haft så höga dödstal. För absoluta majoriteten är de äldre som har dött. Sen finns det vissa yngre som har underliggande orsaker till att de dör. Men friska människor, min dotter har covid just nu. Ja, hon mår rätt okej, okay, men hon har bekräftat covid. Några till runt omkring mig, alla har haft det som en influensa eller en kraftig förkylning. Jag menar, de dödsfallen som, som man haft är ju fortfarande MED covid, inte AV covid. Det finns ju, jag såg bara en rolig rapport att till och med två skjutna människor i USA, hade de tagit som exempel, i en skottlossning, blev klassade som dödade av covid. Men man får ju inte prata om det, för då blir man ju nedtagen på Youtube. Så mycket frågetecken finns det. Och Jag tycker bara liksom att mer sunt förnuft, och framförallt som Gustav Kasselstrand är ute med hela tiden, att vi behöver rensa det politiska träsket. För att jag menar, vi kan inte ha människor, politiker, ledare, myndighetspersoner som slipper tjänstemannansvaret. för den såg man ju till att döda på 70-talet, och kan berika sig tack vare, eller på grund av, att de gör flagranta misstag. Och jag tycker definitivt att eh, det här med Eliasson har de nog använt väldigt mycket för att skyla över sina egna julshoppingrunder och allt annat. För de har ju ogenerat gått ut och handlat utan ansiktsmasker och annat som de kräver att vi ska ha. Och tycker, jag menar, vad sänder det för signaler? Och jag tycker det är bra att de har gjort det. För det kan få folk att börja fatta att det är ett hyckleri av enorma dimensioner som pågår. Lite tankar från mig, så in med mer sunt förnuft och inse att det brukar vara väldigt mycket mörkast innan gryningen. Och jag tror stenhårt på att vi har ett ljust år och att det kommer att komma upp mer avslöjanden som gör att folk inser att vi har blivit blåsta. Har du gått så länge! Hej!